den spelande uttern. Välkommen. Men god dag och dagen, tillbaka med en live commentary. Och jag kör lite sharpshooter, lite party games, lite ots. Jag vet inte, jag ska tala på med sånt här. In the club, yo. Nej, men vi får se hur det här går. Fortfarande min halv CP störda kontroll. Jag vet inte varför jag inte kan springa längre. Ja, yeah! Jag får ryck. Men det är lugnt, jag kommer säkert inte bli ägd av den här snubben. Jag har inte kört sharpshooter på evigheter faktiskt. Det var ganska länge sedan nu. Det är inte någonting man kör direkt så ofta. För att man dör av ett skott tydligen när man kör den här lobbyn. Och det är Hydro, DLC-banan, DLC. Och den här banan är ju så där faktiskt, måste jag säga. Wow. Men kom igen, du kan inte äta mig en chans där, va? Nu kommer vattenfallet. Vanliga system, vattenfall. Kom igen. Ja, du står AFK här. Executioner, bokstavligt talat. Vart är... Ah! Yes, du vart också ägt, bitch. Ooh! Give me all the kills tonight. Give me all the kills tonight. Nej, jag går in. Jag är man. Men går in. Ah! Yes, jag fick honom. Double score. Fan vad nice. Okej, okay, jag ångrar det. Fly. Okej, okay, jag är låst. Ah, fuck. Ja, jag hade double score lite i alla fall. Det får väl duga, hoppas jag. Jävla kontroll, kom igen. Yeah. Alltså, hur du är inne. Va? Jag hipfire i typ 7 år. Alltså, jag älskar Black Ops 2 ibland. Det är så... Connection är alltid superbra i det här spelet. Ser det allt. Kan inte gömma det från mig. Alltså, jag ser kartan, okej, okay, bitch. Fick double score igen, såklart dog jag. Ja, lagg. Kom igen, host. Kom igen, kom fram, din fegis. Jadå. Där står du. Välkommen. M-tar, okej, okay. Alltså, varför sitter jag alltid bakifrån den här jävla kontrollen? I can't move. Behöver ny. Jupp. Okej, okay, du kommer där. Jag är beredd. Yes. Alltså, jag kan fortfarande vinna där. Han leder bara med 40 poäng, typ 30 poäng. Va? Okej, okay. Han är bak. Hallå, mister. Kom igen, gå här. Snälla, gå här. Ja, tack så mycket. Oj, oj, oj. Jaha, just det, man har granatkaster också. Kanske man kör den. Noob! Noob-varning! Men det är lugnt. Yeah! Cap 40! Doolooil! Aw, oh, shit! Huh. Bakom dig! Nej, vad? Okej. Okay. Mina skott gör verkligen ingenting i den här matchen, det är sjukt. Jag skjuter bomullstussar just nu. Jag kan tvätta sår, men jag kan liksom inte döda människor. Så det är väl både plus och minus helt enkelt. Och det är för jämnt. Vi borde kunna vinna det här. It's too jämnt. De gör ju ingenting. Det är ju sjukt. Jag ska nog sluta skjuta. Jag tror jag lägger mig här borta, grabbar. Jag tar det lugnt till nästa vapen. För det här vapnet gör ingenting för mig. Ja, nu fick vi cap 40 igen. Fast singel, det... Gjorde lite mer i alla fall. Hallå, kom igen. Jag kan inte springa. I can't run. Ibland går det inte. Det är jättekonstigt. Double score. Oj, jag leder. Jag vill ta det här. Låt mig ta det här. Ja då. Haha. Victory, jag hoppas. Jag tror det blir det. Ska jag våga gå in? Jag måste gå in. De får... Annars kan jag ta ledningen. Ja. Jag tror inte han hinner ta igen. Jag tror vi fick en vinst under bältet, grabbar. Det är fantastiskt. Kan vi sätta upp det här på väggen bland den andra medaljer. Det kommer bli riktigt nice, tror jag. Riktigt nice. Yes! Joinade sent. Eller jag joinade. Det hade nyss börjat i och för sig, men...
lite sent i alla fall. Så vi vann, det var nice. Se på en Fire X Skills lag, borde den heta. Men ändå, jag hoppas att ni gillar live-kommentaren. Även fast min kontroll fuck tar, jag måste byta kontroll den här sidan. Jag får inte spela med den längre. I alla fall, jag hoppas att ni gillar den, så ni får ha det så bra helt enkelt. Så hörs vi i morgon igen. Hej då, hej då.